Då kör vi del två i smink. Vi har ju gått igenom denna sidan. Allt det värsta grejer. Så jag tänkte att vi ska fortsätta på denna sidan. Här har vi en massa nagellack. Det är rosa, ett svart och ett guldigt. Så. Jag har även en sån här. Shimer. Eller vad heter det? Det heter Sunkisses. Den ser ut så här. Jag tror inte ni kan se kanske. Det är jättemycket glitter på den. Så jag bara så här. Ni ser inte så bra här. Men jag glittrar. Jättefint. I alla fall, jag tror ni ser lite. Men, så, där har jag också. Sen så har jag alltid Lypsyl. Jag älskar Lypsyl. Så, jag har vanlig vaselin. Sen så har jag en till. Oj. En till. Jag ska lägga det här i. Sen så har jag lite. Jag har lite ögonskugga. Jag har dem och jag har den. Jag har den. Och sen så har jag en sån lös grej där. Och så jag använder inte dem så ofta. Och sen så har jag ett pudrar. Och sen så har jag faktiskt två sådana här jättemörka som kakan öppnar på den. Som jag aldrig använder. Sen så har vi en ögonskugga till. Och vi har en ögonskugga till som är öppen. Som är öppen menar jag. Och sen här i. Sen har jag även ögonlösfransan. Som ligger där. Som jag inte heller använder så ofta. Det är därför att detta sminket ligger på. Eller gör jag tillbaka det. Sen så har jag min dotters och min tandsyster. Och hennes Hello Kitty-tandkrämare. Om ni vill veta. Jag har mitt öppnade deodorant. Min sönre kork. Sen har jag mina vänprodukter. Det är styling cream. Och sen så är det treatment mist. Och sen så är det vax i vän. Älskar vän. Och sen så har jag bara en liten sån här ask. Där är bara lite klämmor. Detta. Sen har jag en spegel. Och sen har vi en liten speciell ask här. Här är typ allt. Här är en klocka. Massa klämmor. Till och med nässpray. Här är som ni ser jättemycket. Till och med en duk. Sen så har jag lite. Jag har en sån här som man sätter i en mascara där och så trycker man på knappen där. Så rullar den ögonfransarna till den. Sen har jag antigeller som jag verkligen behöver använda nu. Som jag inte har kommit till. Sen här borta så har vi lite minidorm. Och jag har min gubbe spray där. Och sen så har jag en. Oj.
Sen så har jag ju denna då ju. Som alla tjejer borde ha. Det är denna. Så jävla bra. Så, det var min nedersta hylla. Parfymerna som jag har på min också min hylla. Det gick vi igenom häromdagen. De som är där uppe, om vi tolkar lite. De gick vi igenom där uppe. Jag har också en låda här uppe. Ja. Här ligger typ allt man kan tänka sig från smycken till öronhängen, skärp, hårklämmor, massa smycken. Allt. Så då åker vi inte in på det här. Det var en snabb genomgång av mitt smink just här på hyllan. Jag hoppas ni gillade mitt smink del 1 och del 2. Så får jag väl kamma vidare håret och fortsätta ha en trevlig kväll. Och det vill jag även att ni ska ha. Så ha det fruktansvärt underbart bra. Och är det så att ni känner att jag mår lite dåligt idag eller jag behöver prata med någon, så kicka gärna mig. Jag kommer vara inne. Josefin kommer inte vara inne, men jag kommer vara inne. Så det är bara att kicka. Så hörs du sen. Puss hej.